till Wow Kids Show. Hoppas ni mår bra där hemma. Mår vi bra här? Ja! Wow, vi mår verkligen bra här. Och Husky? Vart är Husky? Har Husky försovit sig? Okej, okay. Jag tror vi behöver ropa på honom, okej? Okay? Är ni redo? Ja. När jag räknar till tre så ropar vi tillsammans. Allihopa, ni där hemma, ni är redo? Ett, två, tre! Husky! Okej, igen, okej. Okay. Ett, två, tre. Husky! Husky, har du legat och sovit eller? Nej men alltså, du kan ju... Okej. Du är här nu. Så, vi har ett tema idag. Och temat är, jag är modig. Har du varit modig någon gång? Okej. Du är stark och absolut. Jag vill fråga någon av er ifall ni har varit modiga idag. Du, kom! Berätta! Jag har åkt kvasten på Gröna Lund. Har du? Snyggt, det var modigt. Flera gånger. Har du? Snyggt, det var bra. Tack så jättemycket. Okej, nu är det dags för tävling! Okej, jag behöver två personer. Den här kan vara lite svår. Men vi tar dig. Och Bobby, kom! Kom till mig, kom. Är ni redo? Okej. Det är så, alltså. Ni ska få stå på den här. Och Bobby, kom. Du kan komma och stå på den här. Som ni ser... Så har vi marshmallows här. Men Husky, du kan inte ta marshmallows. Det finns sugrör. Det ni ska göra alltså är att ni ska suga upp marshmallowsarna med det här sugröret till den andra tallriken. Och den som har gjort det, den som har tagit flest marshmallows när jag säger stopp, har vunnit. Förstår ni? Okej, okay, är ni redo? Ja. Ni är redo? Ni där hemma är redo? Okej, vi hejar. Klara, färdiga, kör! Heja! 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 Kom igen! Sug! Ni måste... Bra! Snyggt! Heja! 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 Hej, snyggt! Bra! Okej. Du går undan! Heja! Okej, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Snyggt, den applåd! Och vi har en vinnare. Eller har vi två vinnare? Jag vann! Vann du? Du vann. Okej, okay. Då är det så att du ska få en guldmedalj. Snyggt, en applåd! Bra jobbat, vi går och sätter oss. Snyggt jobbat, Bobby. Att om du vill. Okej. Nu är det så att vi ska kolla vad testpatrullen ska göra idag. Jag tror att de ska göra någonting jättekult och spännande, okej? Okay? Så kör testpatrullen, vi kollar där. Testpatrullen. Hej allihopa, det är vi som är testpatrullen och idag är vår utmaning att göra något för någon. Så vi ska skriva kort med fina meddelanden på, som vi ska lägga i våra grannars brevlådor. Nu kör vi. Vi använder de här pennorna och de här We Are One Family-korten. Men nu tycker jag att vi kör igång. Och nu
Vet ni vad det är dags för? Nej. Ja. Att dela ut dem. Ja. Nu kör vi. Hoppas verkligen vi gjorde dem glada. Ja. Jag tror vi gjorde dem glada. Verkligen. Mm. Men hörni, nu är det slut på videon. Ja. Vi ses i nästa video av Testpatrullen. Ja. Hej då! Wow, tack så jättemycket Testpatrullen. Ni är så modiga! Okej, så nu är det dags för veckans... Superlek! Snyggt, kom! Okej, det står alltså... Bli aldrig rädd eller förskräckt. Herren din Gud ska vara med dig vart du än går. Okej, förskräckt. Kan du visa hur man blir förskräckt då? Jag håller med. Okej, det är sådär man ser när man är förskräckt. Och han ska gå med oss vart vi än går. Han ska vara med oss alltså. Okej. Men... Nu så finns det en person som kommer berätta till oss lite mer detaljerat om en ung pojke som var jättemodig. Är vi redo för att höra? Ja! Har vi spetsat våra öron? Ja! Okej, och vi har alla husky. Vi tittar där. Nu ska jag berätta om berättelsen om David som slog ner jätten Goliat. Men vi ska ta det från början. I Israel fanns en man som hette Samuel. Han var profet. Och en dag så sa Gud till honom: ta nu för en flaska olja, olivolja, och gå till Betlehem och sök reda på en man som heter Isai. För jag har utvalt en av hans söner till att bli den nya kungen. Samuel gjorde som Herren hade sagt till honom och han kom fram till Betlehem. Då frågade han efter Isai. Och när han kom fram till hans hus så hade Isai flera söner. Och de var långa och de var ståtliga och hade stora muskler. Riktiga krigare. Och när Samuel såg den äldste sonen så tänkte han: honom är det som Gud har utvalt. Men Gud sa till Samuel: nej, det är inte han. Förresten, det spelar ingen roll hur en människa ser ut, om hon är lång eller kort. Jag ser inte på samma sätt som du ser. Jag ser på hjärtat. Det är det som är det viktigaste, sa Gud till Samuel. Då bad Isai nästa son att visa sig för Samuel. Men Gud sa inte han heller. Och så nästa igen, men Gud sa nej, inte han heller. På samma sätt 7 av Isais söner gick fram inför Samuel. Men ingen av dem var som Gud hade utvalt. Hade Samuel kommit fel? Är det alla dina söner? Frågade Samuel Isai. Ja, vi har ju den yngste kvar. Han är ute på fälten och vaktar fåren, sa Isai till David. Till Samuel. Ropa på honom, sa Samuel. Vi kan inte äta förrän han har kommit. När David dök upp i dörröppningen så såg Samuel att det var en pojke som såg bra ut. Han hade rödrosiga kinder och med vackra ögon. Och Gud sa: han är det. Smörj honom med olja. Samuel tog olivoljan. Och han hade med sig och hällde den över Davids huvud. Medan hans bröder tittade på. Och Gud sa: han är det. Och Guds kraft kom över David från den dagen. Tiden gick. Och David fortsatte att ta hand om sina får. Det hade inte blivit tid riktigt ännu för honom att bli kung. Hans stora starka bröder hade åkt ut i kriget. Och David var ensam hemma med sin pappa.
En dag så sa Isai till David: gå till dina bröder och ta med dig bröd och ost och kolla att allt är bra med dem. Isai var lite orolig eftersom en stor jätte som hette Goliat var med i filisternas armé. Självklart, sa David. Tidigt nästa morgon så lämnade David fåren till en annan herde. Han packade ner bröd och ost och gav sig iväg. När David kom fram till sina bröder hörde han jätten ropa och säga fula saker. Och hela Israels armé, de bara darrade av rädsla. Jätten var stor som ett hus. Han var lång och stark och han hade ett stort spjut i sin hand. Har du sett jätten? Frågade soldaterna David. Ja, sa David. Men var får den som slår ner jätten? Frågade David intresserat. Soldaterna svarade: kungen tänker ge honom en av sina döttrar, en prinsessa. Och hela hans familj kommer att slippa betala skatt. David var tvungen att fråga igen för att verkligen försäkra sig om att han hade hört rätt. Var får den som har dödat den där jätten? Sa David med hög röst. Han fick då samma svar som förut. Och då bestämde han sig: jag tänker ta ner honom. Men när Davids äldsta bror hörde David blev han arg. Vad gör du här? Röt han. Varför är du inte hemma och tar hand om fåren? Jag vet nog vem du är och vad du håller på med. Du har kommit hit för att se på striden. Men vad är det? Det var bara en fråga, svarade David. Men någon talade om för kung Saul vad David hade sagt. Och kungen skickade då efter honom. Var inte orolig, sa David till Saul. Jag ska ta hand om den där jätten. Haha, det klarar inte du, svarade Saul. Hur skulle en pojke som du kunna strida mot en jätte, en stor man som Goliat? Du är bara en tonåring och har aldrig krigat förut. Men David fortsatte så. När jag vaktar mina fars får, då kom både ett lejon och en björn har kommit emot dem. Och då har jag tagit dem och förföljt dem och flott ner dem och ryckt lammet bort från deras tänder. Jag har dödat både lejon och björnar. Och det ska gå likadant den här stora jätten. För han har sagt fula saker mot Gud och Israels folk. Han som räddade mig för lejon och björn kommer att rädda mig också för den här jätten. Till slut gav kung Saul med sig och sa: ja, gå och försök då. Herren får vara med dig. Sedan kung Saul gav sen sin rustning till David. Men David, han var ju liten. Den passade inte honom. David satte sig på den och det var jättejobbigt. Det var stort svärd i sidan och stort spjut. Det passade inte honom. Jag kan knappt röra mig, sa han till Saul. Och han tog av sig den här och sa: jag klarade med min egen rustning. På vägen mot jätten så gick David ner till bäcken och han tog 5 släta stenar och lade dem i sin herdeväska. Och en slunga hade han med sig och så gick han för att möta jätten. Under tiden hade Goliat närmat sig och han stod och skrattade. Ha, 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 ha. Vad är det för liten hund som kommer emot mig? Kom hit så ska jag döda dig, skrek Goliat. Men David, han kände så som att Guds kraft kom över honom. Han var smord med Guds olja. Och han ropade mot Goliat: du kommer emot mig med svärd och spjut, men jag kommer emot dig i Guds namn, han som härskar över himlen och Israels armé, den Gud som du utmanat. Idag kommer Gud att besegra dig och jag ska döda dig. Och hela världen ska veta att det finns en Gud i Israel. Och Israel kommer lära sig att Gud inte behöver svärd och spjut för att vinna seger. Han kommer att vinna över dig. Nu tog Goliat stora steg framåt och närmade sig David. David då sprang då för att möta honom. Han stack ner handen i sin herdeväska och tog fram en sten och lade in i sin slunga och sköt iväg. Och stenen träffade, pang, rätt i Goliats panna och trängde djupt in och Goliat ramlade ner.
med ansiktet mot marken. När Israels armé såg det här så ropade man jublade med höga röster. Den enkla herdepojken. Wow, David, han hade besegrat jätten Goliat bara med en slunga och en sten. David, han visste att Gud hade gett honom segern och han prisade Gud. Vi kan alla möta jättar i livet. Saker som är jobbiga och som kan kännas omöjliga att besegra. Men kom ihåg att Gud utvalde David för att han hade rätt hjärta. Det spelar ingen roll hur gammal du är. Det spelar ingen roll vad du kan. Gud ser ditt hjärta. Om du älskar Gud och lever nära honom, så kan du besegra varje jätte som kommer emot dig. För Gud är med dig, precis som han var med David. Nu ska vi be en bön. Och du kan be efter mig. Tack Jesus att du bor i mitt hjärta. Du gör mig modig och stark, så att jag kan segra över alla jättar i mitt liv. Ge mig ett hjärta som älskar dig. Hjälp mig, Jesus, att leva nära dig. Jag älskar dig, Jesus. Amen. Wow, David var så modig, eller hur? Visst är vi modiga? Ja! Visst är ni där hemma modiga? Ja! Vi alla säger tillsammans, jag är modig! Bra, snyggt. Nu så är det dags för rappisök! Okej, alla barn, kom ut i dansvälvet. Ställ er upp där hemma. Och vi ska bara tacka Gud för att han är med så att vi kan vara modiga, okej? All right, yo! Okej! Bli aldrig rädd eller förskräckt. Här är din Gud ska vara med dig vart du än går. Vart du än går. Ey! Bli aldrig rädd eller förskräckt. Här är din Gud ska vara med dig vart du än går. Vart du än går. Bli aldrig rädd eller förskräckt. Här är din Gud ska vara med dig vart du än går. Vart du än går. Okej, tack så jättemycket för att ni tittade den här söndagen. Glöm inte, du är modig. Vad som än händer så är du modig, okej? Vi säger hej då! Hej då! Kollade på Wow Kids Show. Glöm inte att gå in på wowchurch.com. Under fliken Wow Kids så hittar ni massa aktiviteter, pyssel, knep och knåp. Om ni väljer att göra någon av de här grejerna så glöm inte att hashtagga Wow Kids Show 2 och tagga Wow Church. Vi ses. Hej då!